Skepp ohoj! Välkomna till ännu ett fantastiskt avsnitt med Kapten Mat. Och idag så ska vi göra den här riktigt fantastiskt härliga rätten, klassiker, hamburgare. Riktigt goda högrevsburgare ska vi göra på helgen. Jajamensan! Och det är ju så att på allmän begäran denna fina dagen så fyller våran yngsta son år. Och då är det hamburgare som är beställt. Och det blir så gör kapten en dag. Tack så mycket! Tack, tack! Tack, tack! Tack. Så att hamburgare och en rosa Larsson blir det idag. Var det bättre än det? Ta det så. Och så tar vi fram skalpellen också. Så, då ska vi se om det blir födelsedag idag. Den har legat i frysen lite grann, så den är extremt kall. Och det kunde man nästan se här. Den åkte inte långt idag. Lite snett sabrerat där också. Jag brukar kyla dem och så någon timme innan jag ska dricka dem så jag brukar lägga i den frysen så den blir riktigt kall. Oj, nu, titta där, nu flyger garneringen iväg här. Salladsbladen. Aj, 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 aj. Typiskt när man ska skåla, va? Ja, eller hur? Ligger på marken här, men det kan vi inte göra någonting åt. Så är det med det. Då ska vi se vad detta är för någonting. En iskall Larsson rosé. Fantastisk gärna, det måste jag säga. Hamburgare by the book. Högrevsfärs, biff, tomater, vi har sallad. Vi har även lök, bacon och fina hamburgergröt också. Där. Nu ser jag att kaptenen har glömt en av de viktigaste ingredienserna. Ja, berätta, berätta. Vad kan det vara? Kan det vara osten? Kan det vara osten? Jajamensan! Vad du... har vi inte inne i fickan? Okej, sorry. Där sorry, har vi osten. Sorry. Så att den måste du ha också. En fin cheddarost. Ja. Det hör naturligtvis livet till. Men vi gör det så här. Vi kör igång direkt. Det finns ingenting att vänta på. Högrevsfärsen här har bara gjort vanliga bollar. Ingen salt, ingen peppar, ingenting. Än i varje fall. Den tar jag och plattar ut dem. De här bollarna har en vikt på någonstans 170 gram styck ungefär. Det räcker gott och väl. Så, pressar ut dem där. Sen har jag en bit halloumi. Alltid lite gott att ha till sidan om så. Den ska få steka med några minuter den också. Vi har lite bacon. Nu börjar det blåsa, det gäller att hålla i salladen här. Och nu så kör vi på lite salt. Och peppar. Kör vi på bröden också. Det här gäller inte att dricka för mycket peppar. Så att man har koll på läget. Men lite grann måste man undra sig. Skål publiken! Tack så mycket! Tack, tack.
Och de här steker jag i olivolja. Inget smör, utan bara olja. Man kan ta en vanlig rapsolja också. Brödet är superviktigt att det får lite värme också. Så att det inte blir degigt och tråkigt, utan det ska vara lite knapigt och gott så. Så, vi har vänt dem. Då är det dags. Då är det salt. Och detta är ju svensk, fin, nymald högrevsfärs. Så att man behöver inte steka igenom den så att den blir 65 grader på något sätt. Utan säg någonstans 55 grader. Så att den är lite rosa, lite röd i mitten. Det är bara gott där. Tycker man någon råbiff och sådana här grejer så funkar det jättebra. Här är förresten en magnumbutelj som jag hittade nere i källaren. Den tänkte jag att vi ska öppna när vi har 750 stycken följare. Ligger mycket på 550, så 200 till, då kommer vi öppna denna. En live-öppning blir det faktiskt. Och när det blir, vet inte jag, det kan ju bli mitt i natten, det kan ju bli på dagen. Det kan bli när som helst när det plingar till. Och vi har 750 stycken som följer oss på vår Facebook-sida. Så kommer vi att celebrera med en kyl Magnum Hotel. Hoppas inte är mitt i natten. Eller inte måndag natt i varje fall. Nej, det kan bli jobbigt. Vänd hamburgerbröda. Och jag har en sån riktig Ica-förpackad hamburgerost där. Tyvärr inte restaurangförpackad, men det är sånt vi får leva med. Då är hamburgarna på gång här. Och här är det ingen vanlig hamburgardressing, utan här har vi gjort en dressing på dijon. Dijon och majonnäs och lite worcestersås i också. Det är allt. Det är en fantastisk kombination här. Det är en god syra i det. Sen på med blad på detta. Vicker till bladet lite grann. Klipp tomat. Så. Sen tar vi lök. På med lite peppar och salt. Då tar vi de fina burgarna. Sen finns det några som vill ha bacon, vad jag vet. Delar en av de här burgarna här. Så ser vi att den är lite lätt röd i mitten där. Det här tror jag att vilken tonåring som helst går igång på faktiskt när han fyller år. Då har vi här mycket enkelt gjorda, fina, juicy burgers och så har vi en rosa champagne.
Så här kan man spendera födelsedagar. Och en fantastisk bjudrätt. Och det är alltid gott och uppskattat. Bon appetito! Mm.